Tyvärr så gick det inte hela vägen för dig. Det var jätteroligt att du var med i alla fall. Ja, det var en väldigt stor ära att du fick vara här. Men du måste tyvärr ta av din maske nu. Av med masken! Det hade jag inte kunnat tro att det var du. Inte jag heller. Det var kul att du var med faktiskt. Åh, tack, det var underbart att vara med. Jag ser fram emot nästa säsong. En sista applåd för Chris.